I del 1 av Torskarnas hopp finns i Ar fick vi en presentation av det 5-åriga rekordprojektet. Då lyckades man inte genomföra några utsättningar av torsklarver. Nu är vi tillbaka på forskningsanläggningen i Ar för att se hur det går under projektets andra år. Ja, men vi har haft problem med att vattnet inte har varit tillräckligt kallt. Men vi har nu installerat en ny värmeväxlare som kyler vattnet i bassängen. Vilket gör att vi idag har en lyckad lek. Ja, men här är lekbassäng nummer 3 där vi har pågående lek. Och den här bassängen är uppsaltad till 17 promille. Vilket gör att äggen flyter på ytan. Så då samlar vi in ägg i den här ägginsamlaren. Och idag är det fullt av ägg i bassängen. Att vi har fått upp ägg är ju första stora sån lättnad tror jag också för alla. Att det fungerar. Vi har lyckliga fiskar i våra bassänger som vill leka och som reproducerar sig. Och äggen är befruktade. Och ja, vi är på väg mot att kunna genomföra projektets stora mål. Att kunna placera ut larver i Östersjön. Innan det är dags för utsättning av larverna behöver forskarna lära sig mer. För det behöver de testlarver, långt innan torskarna normalt leker. Och för att få torsken att leka tidigare har forskarna efterliknat midsommartid genom att behandla fiskarna i bassängerna med dagsljus. En av de frågor man vill ha svar på är om larverna klarar av att direkt akklimatisera sig från bassängernas salthalt till den lite lägre salthalten som finns på utsättningsplatserna i Östersjön. Eller om processen måste tas i gradvisa steg. Vi följer med ombord när det är dags att släppa ut torsklarverna i havet. Vi börjar på de andra planktonpunkterna. Och sen åker vi till 1:an, tar plankton och sen släpper ut, lägger garn och sen går vi och lägger de andra garnen. Mm. Absolut. Här är larverna, resten är bara vatten. Det här är larverna, den är vi lite rädda om. So the larvae that we're going to set out today, they have not been acclimatized to the difference in salinity, so we breed them in 17 PSU in the lab. And then the Baltic has 7 PSU, which is less salty. But for the development of the eggs, it's good if they have 17. So that's why we breed them in there. And then we just put them from the 17 to the 7 now here in the Baltic, because we have a little experiment going to see if there is a good way to acclimatize them to these conditions. And it seems like as soon as they are hatched, they don't really mind the salinity differences. So there seems to be no change really in the survival rate. But if you do it in the egg stage, however, there is quite an increase in the death rate. So we hope that quite many of them are going to make it out here. Så nu är det dags för utsättning av larver. Ja, det var ju det. Det vi ska sätta ut idag är mellan 50 och 100 000 torsklarver. Så då fyller vi på med saltvatten i botten så att när vi fyller i larverna i utsättningsenheten så vill vi att de ska landa mjukt istället för i en ganska tom behållare. Så det här vattnet vi fyller på utsättningsenheten med är samma vatten som larverna har hemma på stationen.
jättebra ut. Yeah. Det är roligt på den här båten. Vi ska ta bort tejpbiten också innan. Ja, det kan vi ta när vi sänker. Ja. Ja. Då kör vi. Vilket djup var det nu? 5,6 grader? Vi ska sätta ut på 30 meter. Eller vad? Så nu sätter jag på tyngden på vajern. Så när den träffar utsättningsenheten kommer den att öppna utsättningsenheten och larverna kommer simma ut. Ett, två, tre. Där hade vi en träff. Ja, Den träffade. det var klockrent. Ja. Så nu är larverna utsläppta i sitt nya liv i havet. Från forskningsstationen till Kappshamnsviken på Gotland. Men projektets mål är att sätta ut 1 till 1,5 miljon larver varje år. Vi har haft sån himla produktion av ägg och larver på stationen. Så att det ser lovande ut som att vi kommer, kanske att vi uppnår det, om inte annat så kommer vi komma ganska nära. Så har vi den stora utmaningen kvar, att hitta de här larverna som vi har satt ut i de olika vikarna, både i Kappshamnsviken på Gotland, Tvären i Nyköping och Baggensfjärden i Stockholms skärgård. Jag hoppas på att kunna påbörja återfångst nästa år, men då är de små. Så kanske att det är lättare om 2 eller 3 år att hitta våra artorskar. Om vi hittar våra torskbebisar igen, det är då vi vet om vi har lyckats.